Hej allihopa, välkomna till en ny promenadvideo med mig. Det är förskolan, yes. Nu går vi på promenad innan skolan till slut. Jag har nästan slut på den här skolan, yes. Så är det, jag har inte filmat på hela dagen, men kände jag. Jag behöver starta med en promenadvideo. Ja, så är det. Det är lite kallare ute nu, men det funkar. Ja, hej ni då, men jag hade inte idrott idag. Nej, på promenad, jag ser på idrott. Ja, jag tycker det är skönt. Jag tycker det är viktigt att gå ut och gå nu. Nu när man är så trött. Vi har haft en lite ovanlig skola. Många lärare som har varit sjuka. Och vi får vissa elever hem och jobba. Ja, jag väljer att vara. Och jag kan säga på fredag så kommer jag inte ha bild. Men imorgon när det blir torsdag sen, då kommer jag ha lite bild. Då i sig. För att det blir ändrade planer. Och sen slutar jag tidigare ändå på fredag. Ja, det blir ändrade planer. Yes. Så är det. Yes. Ja, men det blir inte alltid som man vill. Så från nu ska jag inte ta upp saker i förväg. Som man vet aldrig. För det kan bli. Nej. Man vet aldrig. Nej. Yes. Så är det. Yes. En bil. Yes. Ja, det är bara någon som inte pratar, men jag bryr mig inte. Ja. Och här har vi då idrottssalen någonstans. Yes. Så är det. Yes. Men då får jag tacka för er som tittar på denna video. Gilla. Kommentera, prenumerera, separera in klockan och dela som ni alla säger. Det kommer en video till då. Under valen från måndag till fredag så kommer det bara två videos på det. Yes, jag syns vid. Hej då.